7 meter, 8 meter. Vad säger du om det här, Martin? Ah. 10 meter kvar. Den bara står ju. Ska jag filma och fota på slutet om Martin håller spöet exakt på slutet eller ska... När du gaffar. Backa, Martin! Inte så vågar jag att tänka på något sånt. Nej. Vart är vi? 7-3an, den jäveln går mot 7-3an. Backa ditåt! Ursäkta att jag skriker bara. Ja, det är lugnt. Det här är en jävligt smart fisk, kan jag säga. Nu är vi precis på 7-3an. Ja, jag vet. Det är därför den är här. Jag får upp den till 7 meter under båten, sen orkar jag fan inte mer. Jag vill se den. Nu borde vi fan se den snart. Martin, lägg back ditåt. Nu är vi i... Nu sänker vi tapsen här. Jävlar vad stor den är! Här! Toppen! Är du klar? Jajamän, jag filmar. Filma ut över båten här när vi släpper. Men ska jag knyta loss här? Eller? Nej, släpp bara karbinhaken så kommer den glida igenom. Ja, ah, okej. Okay. Först släpp den. Släpp den nu bara. Ja. Så, se till att lirka igenom den. Här ja. Hej då, hälleflundran. Där stack den. Fan vad gött. Jaaa!